Tjingelångan och välkomna till produktvideon för Refract V3. Och ja, självklart då så finns det ju en version 1 som är från 2017, en version 2 som kom för något år sedan och nu är vårt senaste tillskott version 3. Och Refract är ju vårt keramiska spraylackskydd, alltså typ ett modernt sprayvax då, fast typ 5.0-versionen av det. Och ja, den stora skillnaden på Refract V3 är ju att den inte innehåller någon lösningsmedel, så att den är 100% biologiskt nedbrytbar, har inga farosymboler på baksidan, ännu lättare att lägga, den har bättre avrinning, den har filleregenskaper och ja, en annan stor grej som är från version 2, som ni vet, ni som har provat den, så är ju den lite fetare. Dels för att man ska se lite var man har varit någonstans, men det finns ju en nackdel med det när den är lite fetare. Och det är ju att de oftast drar åt sig damm och pollen innan de har härdat ordentligt. Och Refract V3 har den supernice egenskapen i att så fort du har torkat av den, så i teorin i alla fall, så är det mer eller mindre så har den härdat. Så att står ni inne i en tvätthall, lägger på den och sen så när ni rullar ut så minimerar ni risken och enormt för att allting ska dra åt sig på lacken. Men framförallt är det ju allt annat gott. Alltså den har ingen faromärkning, det är ännu mer prestanda, bättre avrinning, längre hållbarhet och ja, glansen är riktigt, riktigt nice. Så att istället för att stå och babbla om de här så tycker jag vi sätter igång och visar hur produkten fungerar egentligen. Den är ju superenkel att använda. Den är precis som innan primärt tänkt att användas på en torr lack, alltså när ni har tvättat och rengjort, torkat av allting sånt, så lägger ni det här som liksom sista skydd. Den går jättebra att toppa, mig vetligen alla befintliga lackskydd, vaxer och allting sånt. Fungerar på PPF, på plast, ja, i stort sett överallt. Det enda man ska vara lite försiktig, precis som den gamla Refracten, det är ju på glas och det fungerar jättebra på glas, men se till bara att torka av det ordentligt. Men annars är det ju världens enklaste applikation, precis som innan. Något dusch i duken. Så lägger ni bara ut på den ytan som ni vill att det ska vara. Vänder på duken eller går med en ren duk och sen är det bara buffa av. Så att det här kanske blir världens enklaste produktvideo för att den är verkligen superenkel att använda. Men stora fördelarna då, förutom såklart att den är helt märkningsfri, alltså den har inga farosymboler. Den är 100% biologiskt nedbrytbar, den har ju även filleregenskaper. Ni vet framförallt så här som på den här bilen, så här svarta små liksom, listerna längs med dörrarna får man ju alltid massa så här små repor och sånt. Då fyller den igen det lite och sen såklart alla mindre tvättrepor på bilen. Sen kan man inte liksom jämföra det här med typ ett stå och polera bilen. Det är såklart att det är då man får bort reporna på riktigt. Men ja, superenkel att använda. Vi kan ju självklart också även duscha direkt på ytan, men det är ju alltid roligare och bättre och få lite kontroll och ha det i duken. Men annars, ja, som sagt, världens jäkla simplaste produkt att använda. Och sen bara vända på duken och buffa av. Och till skillnad mot Refract V2 så är också den stora grejen som vi har jobbat jättemycket med, och det är därför produkten också kanske är lite försenad. Planen var att den skulle ha släppts för några månader sedan, men det spelar ingen roll när ni tittar på den här videon, så kan det vara det är längre fram i tiden än när vi släpper den. Men oavsett så är det i alla fall att hållbarheten är faktiskt markant mycket bättre. Så även om den är liksom snällare mot människa, miljö, natur och allting sånt, så är hållbarheten ännu bättre på den. Och vi gillar ju inte att säga några exakta tider, men det är garanterat upp till ett par månader. Men så jäkla simpel produkt, så enkel att använda, så kanske inte det spelar någon jätteroll egentligen. Och förutom att applicera den på en torr bil, precis som de tidigare versionerna, så går det även bra att använda det på en blöt bil. Stora skillnaden nu är att som wet coat, då är det våran Amplify som gäller. Den är liksom primärt tänkt att användas som wet coat. Och Refract V3, den kan användas på torr bil och sen även på blöt bil, men då som torkstöd. Och då kan du antingen duscha i en duk eller duscha direkt på lacken och sen bara torka av. Och precis som med allt när man använder torkstöd, så se till att vara lite noggrann efter så ni torkar av ordentligt och sådär. Annars, vi fortsätter köra hela bilen och ja, som sagt, supersimpel produkt med massvis av prestanda. Och det som ni kommer märka nu, ni som är vana med V2, ni vet så det blir som en verkligen så här tjock, fet hinna. Det är ju, i och med att den är vattenbaserad, vi har ändå tweakat den mot den här versionen, ni som fick prova den på Black Friday, så är det ju som så att man kommer inte riktigt lika tydligt se exakt vart man har varit. Dock på den här lacken nu så ser jag jäkligt tydligt var jag varit, men självklart har man typ en vit bil eller något annat,
då blir det ju att man inte riktigt ser det. Men man ser ändå att det blir som en liksom lite hazy hinna. Och sen är det bara att vända på duken och buffa av. Och ja, ni behöver inte låta den ligga liksom en kvart på bilen innan ni torkar av den. Men det är inga konstigheter, den ska inte göra någonting galet. Så ni behöver ju heller inte ha hjärtat i halsgropen. Och jag gillar, nu har jag ju bara en duk här, men ju längre runt bilen man kommer ju blötare blir ju den här duken. Så det är alltid nice att kanske ha 2-3 dukar med sig eller någonting om man ska göra en sån här lite större bil då. Ja, annars är det bara att tuta och köra egentligen. Precis som det alltid har varit med refrakten, så ju mer ni duschar i duken, ju mer mättad blir ju den. Så ni kommer ju inte behöva speciellt mycket. Den är ju precis lika dryg som den gamla, så kom ihåg det, less is more. Här spelar det dock inte så här jättestor roll om ni bombar på utav helsike, för det är ju bara att torka av det sen. Och sen kan man ju, ni får ju liksom börja laborera lite. Tänk på om det är jäkligt varmt ute, då kanske man kör en panel torkar av. Är det lite kallare och lite sådär, då kanske man kan köra 1 eller 2 paneler och torka av. Eller ja, i vissa fall hela sidan. Men det får ni laborera lite med själva vad ni gillar. Ibland, jag brukar gilla ibland att liksom köra kanske 1 eller 2 paneler, sen kommer jag med en fräsch duk, buffar av och sen så går jag vidare. Och den går jättebra att använda liksom på framlamporna, på plastdetaljer på bilen, på fälgar. Ja, ni kan använda den på så här instegslisterna i bilen. Ja, i stort sett överallt. Men det enda då som sagt, tänk på när det är glas, men det gäller ju precis den gamla också. Det är egentligen bara att man måste buffa av det ordentligt så att det inte kan bli lite så här flammigt och så efter. Men annars, ja, världens simplaste produkt. Den är ju supernice och ni ser ju redan hur glansen bara börjar vrålpoppa från huven här. Men jag fortsätter köra hela bilen och så kommer jag tillbaka och så ska jag visa torkstödsgrejen då. Ska vi bara spola så jag ska visa det här torkstödsmomentet. Men nu, det här är på riktigt alltså. Vi la den här för 1 minut sedan kanske. Och kolla avrinningen nu på skärmar och dörrar och allting. Så det är ju verkligen next level liksom. Så att den är ju bättre än vad V2 är. Nu som ni såg var det ju brutal avrinning, men det här är lite för att visa hur man använder den som torkstöd. Så antingen kör man något dusch i sin duk, nu har jag en liten duk här, eller så går det bra att dunka på så här, men ta inte för mycket då. Sen är det ju bara precis som annars när man kör med torkstöd, dra med raka drag och sen så får ni tänka då att den lämnar ju som en lite, absolut inte fet hinna, men den lämnar ju som en liten hinna. Så att se till bara vänd på duken och sen så bara buffar ni av, precis som vilket torkstöd som helst. Så blir det skitnice och ni känner direkt hur det blir världens glid. Självklart så blir ju inte hållbarheten riktigt lika bra på produkten när man kör den som torkstöd. Men det här fungerar jättebra. Nice som lite så här mellantvätt om man kanske har lagt Magnify Wax eller coating eller någonting. Och ja, bara vill ha lite extra pump i grejerna. Så att se till bara att torka av ordentligt liksom. Sådär då är ju videon nästan slut. Men Refract V3, ännu lättare att lägga, 100% biologiskt nedbrytbar, ingen faromärkning. Egentligen ännu drygare, det är bättre avrinning, ännu mera glans och den har även filleregenskaper. Räcker till massvis av bilar, den går att späda ut i och med att den är vattenbaserad, så laborera gärna det själva. Ni kan använda den som torkstöd och ja, priset är precis som innan, 298 och ja, nästa generations Refract. Så hoppas ni gillar den och ja, vad fasen, vi syns i nästa video då, så att tjaba!